So, hello everyone, to start off. Skriver något? Ja. Fan, varför jag raderar den videon? Kan jag kolla att det inte bloopers? Fan. Varför? Bra, sluta! Kolla, där killen, den där killen. Åh, vecka. Bär behöver inte vara bäriga. Acceptera bäret som det är. So, yeah, I'll see you tomorrow. Nej. So, yeah, I'll see you at Narcon. This player here. And... sluta förstöra. Vi vill vara med. Ja, men ni får vara med i bloopers-videon. And there's pretty lamp. There's pretty lamps there. Jag får damp! Så! Gå! Nej, men det gör inget. Det ska vara musik på ändå. Och så har vi ju den här bloopers-videon. Så, och så hoppar ni ner. Varför blir det inget bättre? Så. Nej. Jag kanske borde byta. Nu. Och där. Nu blir det. Ta en bil. Är det andra gången du är? Ja, jag var på Narkomvinter också. Ja, säg. What? Vart? Vart går man? Jag vet inte. Welcome to Pandora, kiddo. Vart går man? Ha igen, det blir bra. Men gud. Och säg. Ja. Till det är slow rising där. De är inte slow rising. Jo. We're going to distant land. Jag har tagit min då. Jag tror vi alla typ svettas. De har varit jättefina. Timo. Men gud. Jag dör, jag vill håna. Jag vill öppna jättelänge nu. Fan. I want her. Rem. Please come on. Det är ju kul att vända på dem. Nu ska vi köra här. Jag försöker dala honom inom ett år. Så han tar han typ över hela världen. Slurp slurp. So now we had our photo shoot and we photoshot with these. These are so cute. It's a little cute garden with. Det var bär i den! Det rannade ut nätet! Det måste vara typ. Jag kan inte, det är fast! Det var Gymnasiosa! Det kan! Åh herregud! Bäret! So we just had a photo shoot and we've taken pictures. Men shh. Nu måste jag börja om igen. Tills nu. So we. Har du saknat mig? Bruce! Men gud. Gör lite asterisk nu igen. Men till det, det förstår du. Jag är stark. Jag är stark. Vad säger du? Men nu ska jag ska bara synas lite här i kanten. Tying her shoes as usual. I took the one with lapis on because I love lapis. Att det ska bara ses en film. Okej.
So here we are, we have switched our wigs and we're gonna be for this for rest of the day. No, just kidding. But it looks terrible. Not terrible, but horrible. Horrible. Yeah, that's the right word. We're just waiting for a panel right now. So, the Overwatch panel. Yeah, we're waiting for the Overwatch panel. It starts at like 8 o'clock, 8:30. Do we say it that way? So, yeah. That's it for us. We're not home. Nej, du slutar inte! Excuse me? I got a melon! Pictures with me and yeah, I look trash as fuck, so I got I'm surprised. Melon. Yeah, you got your melon, we're gonna get to that part as well. Yeah. Okay, got a melon. So, there's not many people here. Tokyo Ghoul as fuck about. Vill du ha melon, bror? Vill du ha melon, bror? Gör någonting kul då. Gör någonting kul. Bitch! Oh, jävlar! Jag trodde det var så här. Oh, jävlar, det där är så jävlar. Jag trodde det också. Ja, det var så jag menade. Oh, jag trodde bara på din bak. Jag bara, vad hände bakom mig? Kolla, det är bad. Oh, I'm bad man. Åh, du har inte bad. Det var Zelda meetupet. Vänta, vad ska vi på nu? Overwatch meetup. Okej. Okay. We're going. I need Kuni. You need to see. That's more like it. Get over here and heat up. Okay, so we've just Fan, det går! Vänta, måste jag om det? Du lät som den pu. Tyckte det var bra. Basses björnhus. Vad heter han? Stora björna, bruna björnen. Stora bruna björnen, värsta rasse. If you call me that. Filmar han? Okay, so we just ate and saw dinner and we're gonna go back to Narcon. We're gonna take some photo shoots of me. We're gonna take a bike to Narcon? And what? We're gonna take a bike to Narcon. We're gonna take a bike to Narcon. We're gonna take a bike to Narcon. We have two bikes. Man. That is true. Sluta! Jo, det går. Jag fast man ser ingenting. Filmar. Okej, bra. Ja, men det är det. I know you can get it, Danny. Så det är det. Camouflage. Sexy lady. Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Oppa Gangnam Style. So yeah, I'll see you the next time I film. So here we are, we're now playing cards and Alva is there, she's cosplaying a little goat with her poop horns. I love They're them so poop. Much. They're cute, okay?
Yeah, she's a goober. And Tilde is here. She got many cards. She's losing. But we'll see. It can take a quick turn. Mark was really tired, but it's okay. Still cute though. And we're just here chilling. I'm gonna show myself now. Kolla inte på mig, okej? Vänta, kolla! So here I am, I look trash as fuck, but at least my makeup is alright. And my sister is here. Kolla vad jag kör, då för... And we're just chilling here in the grass. We're gonna go and on a cosplay cosplay contest. Yeah. Yeah. So yeah, that's the update for now. So now we're just chilling. Så ni är då. Ja. Jag håller på att dö. Säger du om det här? Sästa. Kolla. Vad är det med min telefon? Min telefon bara. Och de vill ha sex. Man bara. Okej. So we're just chitting. We're just shitting. Shitting. Lose your way. Tilde, she doesn't know as usual. No. And chicken titties. Okay. And oh my god. Chicken brains. Come right towards us. And we're gonna go to the arcade over there and kicka benen med gräset. Whoa. We're gonna go to the arcade over there later and like check that out and yeah boy. Also can you not? I can not. Oh. Tilde. Burrito, a big ass fucking nice burrito with ass nuts with beer. Yes. So now we're gonna beer thank her mom. Yes. Oh, here's Attack on Titan meetup. They're all here. Oh my god. Trying to slay Titans. Here's a puppy. Oh, yes, I'm vlogging. It's very hard, but it's working. Let's go here. Let's just go with the flow. Okay. Oh. Now I have to. I can't hold the camera, so it's just gonna hang there. And wibble wobble. Yeah, it's gonna wibble wobble. Why don't they come and help us? I'm trying. Yeah, they're just lazy as fuck. They just want the food and they're like, no, you get it. Lazy fuckers. I am lazy motherfuckers. I feel used. Trevligt för dem då. Alla får pentashot. Free pentashot. Nej, tappar inte. Tack för hjälpen era fuckers. Ni kunde ha mött upp oss. Och bli sådana där i kullen. Kan du inte få göra en dricka? Jag har något jävla dricka. Ställa fort. Nu tappar jag. Det är min. Oh, nice penis you did there. Ja, penis! Bra penis! So here we are! Vad
säger du? Va? Vad säger du där? Har du koll på? Ja. Oh shit, de är på många berömmer. Liam, säger du? Oh yeah! Oh yeah! Perfekt såhär, titta. Alla kollade. Okej, de flesta. Jävla får jag klubba nu? Ja, du får en klubba. Jag har tyvärr ingen klubba. Vad ska vi göra? Vi insisterar. Så du sätter på den här på andra sidan? Ja, alla de här. Visst du? Hur sätter jag fast nu? Så. Du måste ha sådana här plutta. Jag har plutta här i andra sidan. Ni får alla på sin. Vad är det där? Oh, thank you. Nej, bra gjort, Jonna. Du är... När jag var liten så bet jag på sådana här. Fast det var typ såhär ett skelett istället. Vi var på sådana här färdiga. Och jag bara... Oj. Så... Har ni läst om den? Nu är det på mitt lår! Mané. Nu är på min hip. Det är så här, nu är du jättenära en av så här, om jag skulle bara ligga rätt, men jag ligger på sidan. Varför blir det? Är för att den där inte riktigt det. Oj! Oh, yeah! Alltså, demonen tar över till det. Oj, jag råkar svälja mitt hårstrå nästan. Okej, det här kanske blir bättre. Det gick inte bättre. I love Emilia. Nej. Nej. Alva, stanna med mig. Remy Chan. Hello, I'm Trixie Mattel. Nej. And I'm Katya. And this is... We will talk about... Här får du dina blå dongs. Sätt ihop dem. Ocean, not yours. Mm. Welcome to Alyssa's secret... Jag hatar det. Ursäkta, du gör inte du älskar egentligen. Lyssna! Shh. Älskar. Jag vet inte vad jag tycker om att lyssna. Så, nu ska vi sova. Nu ska vi försöka sova. Säger vi. Typ 3 timmars skoj. Det börjar 1964.